Det är många som undrar om olika bollplaceringar till de olika klubborna. Ett enkelt sätt att tänka på tycker jag är fyra olika bollplaceringar. Den som är i mitten, då använder vi Sunwedge Wedge 9. Den längre fram, 8, 7, 6. Den här är näst längst fram, järnfemma, hybrider och metalwoods. Och den längst fram, driven. Och varför vi ska ha olika bollplaceringar på de olika klubborna är ju beroende på längd och hur mycket jag vill slå ner på bollen. Därför så blir det ju helt naturligt att den bollen som jag inte vill slå ner på utan faktiskt slå upp på är ju då driven, och det är den som är längst fram. Prova det här sättet, så tycker jag att det är ett enkelt sätt att kunna veta ungefär vart bollen ska ligga för de olika klubborna.